När det kommer till reklam i mina sociala medier så är det jätteviktigt för både mig och för företagen jag samarbetar med att jag först och främst ska stå bakom företaget jag samarbetar med. Och i en YouTube-video så säger jag till exempel i samarbete med företagets namn, skriver i videon så att det står i rutan att det är ett samarbete och sen så står det även nere i beskrivningen att det är ett samarbete. Många är faktiskt väldigt kassa på det. Där man istället för att, som man måste göra, vara extremt tydlig och skriva i början av en text, i början av en video, även säga i reklamsamarbete med, för att vara extremt tydlig, så kanske kommer in en hashtag där det står hashtag samarbete eller hashtag är det engelska ordet i slutet, vilket är en extremt dålig reklammärkning. Men sen vet jag också att det är svårt, för att vi kreatörer har inte en regelbok vad som står, vad som är rätt och vad som är fel. Man ska försöka vara så tydlig man bara kan.